idag tänkte jag visa er hur man kan göra den här emojin. Och för att göra den här behöver du 170 stycken gula gummiband, 40 stycken svarta gummiband, 10 stycken vita gummiband, 6 stycken röda gummiband och 20 stycken blåa gummiband. Du behöver också använda en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi börjar med att vi ska ta bort den här mitten så vi kan vända på den. Så kan vi ta vår krok och så drar vi loss den här stora blåa. Så vi kan ta väck den. Och sen så kan vi ta liksom och trycka här på båda sidorna. Så brukar den lossna jättebra. Så, och så tar vi bort den. 1, 2, 3, 4 och 5. Här börjar vi med att sätta 2 stycken gula. Sen tar vi och sätter 2 gula till. 2 stycken gula till. Och 2 gula till. Tar vi 2 gula och sätter här. Dra. Gör ett kryss. Och sätt på dem. Tar vi vår krok. Går ner här. Ta de 2 gula längst ner. Ta de 2 gula längst ner. Dra dem framåt. Ta de 2 där nere. Och dra fram. De 2 där nere. Och dra fram. Och de 2 där nere. Och dra fram. Och så trycker vi ner. Sen tar vi 2 stycken gula. Och sätter rakt över. På allihopa. Ta kroken och dra över kedjan. Och sen så ska vi göra den lite större. Så då tar vi en gul. Gör den dubbel och sätt här. En gul till och snurra den en, gör ett kryss, 2, gör ett kryss och 3. Ta kroken, gå ner här och ta det dubbla som är i mitten och dra fram. Sen ska vi göra samma sak här, fast vi ska göra den lite större på denna sidan. Så först tar vi en gul, gör den dubbel. Och sätt här. Och så en gul till. Gör den dubbel. Och sen tar vi en blå. Och så snurrar vi den 3 varv. Så en. Gör ett kryss. 2. Gör ett kryss. Och 3. Gå ner med kroken. Ta det dubbla där nere. Och dra det framåt. Och gå ner här och ta det dubbla. Och dra det fram. Sen tar ni en gul. Och sätter på de här 5. Och sen så tar vi och sätter 2 stycken gula. Rakt över. På allihopa förutom den i slutet för den ska vara blå. Och här tar vi nu blåa. Dra över denna långa gula. Sen tar vi kroken och drar över kedjan. Och tar kedjan på denna sidan. Och sen så på dem på den så är jag här inga under. Men på dem har 5 här. Så är det ju 2 under och 2 uppe. Så då tar vi de 2 som är längst under och drar över.
Och så trycker vi ner. Sen så ska vi göra den lite större igen. Så vi tar en gul. Gör den dubbel. Och sätt här. En gul till. Och snurra den. Så en. Två. Och tre. Ta vår krok. Gå ner här igenom. Ta det dubbla gula som är i mitten och inte de två längst ner. Och dra det dit. Tryck ner lite. Sen på denna sidan tar vi blå. Gör den dubbel. Sätt den här. Ta en blå till. Och snurra den en. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Gå ner här med kroken. Och ta det dubbla längst ner. Och dra det framåt. Och tryck ner. Och sen så tar ni en gul. Och sätter härifrån. Så en, två, tre, fyra, fem och sex. Och en gul härifrån. Så en, två, tre, fyra, fem och sex. Sen tar vi två stycken gula och sätter rakt över. Och sen nu när vi kommer hit så byter vi till den blå och tar två stycken blå istället och sätter rakt över. Tänk på att alltid ta två stycken när ni sätter på de här. Dra över denna gula. Och dra över denna gula. Ta kroken och dra över kedjan. Så vi tar över denna kedjan. Få bort hit och dra över denna kedjan. Och sen så ser vi nu, här är ju ingen underst och inte här. Men på domma i mitten. Så då tar vi de två som är längst under och drar dem över. Och så trycker vi ner. Och sen så ska vi göra den lite större på denna sidan. Men inte på denna. Så vi tar en gul. Gör den dubbel. Och sätt här. Ta en gul till. Och snurra den en. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Ta vår krok. Gå ner här. Ta det dubbla i mitten. Och dra det dit. Sen tar ni en gul. Och sätter här. Så en, två, tre, fyra, fem. Och sex. Och sen tar ni en blå. Och sätter här. En, två, tre, fyra, fem. Och sex. Sen så börjar vi att ta gula. Tänk på att alltid ta två stycken gummiband. Sen så nu kommer ögonen, så då tar vi svart. Gul. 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 Svart, för här kommer nästa öga. Och sen blir det blåa i slutet här. Tänk på att alltid ta två gummiband. Drar vi över denna blåa. Och drar över denna gula. Tar vi vår krok och drar över kedjan. Och sen, nu är det ju bara här.
För här borta så har vi ju två stycken. En uppe, eller två uppe och två nere. Det har vi ju på alla, förutom på de här. Så då tar vi de två som är längst under och drar över. Och så trycker vi ner. Sen, så nu så ska vi inte göra den större och sånt. Så vi tar en gul och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och sen en gul härifrån. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Sen blir det gula. Gula. Här kommer vi till ögonen igen. Så då blir det svarta, gula och svarta. Tänk på att alltid ta två stycken gummiband. Gula, svarta, gula, svarta och blåa. Gula. Drar vi över detta gula. Och drar över detta gula. Oj. Så. Sen drar vi de två längst ner och drar över. Och det gör vi på allihopa nu. Och så trycker vi ner. Sen tar vi en gul och sätter på 6 stycken. Och nästa en gul och sätter på de andra 6. Så. Och sen denna raden ska det bara vara gula på. Så 2 gula på varje. Och så drar vi över denna. Och drar över denna. Och så tar vi de två som är längst under. Och drar över. Och så trycker vi ner. Och sen tar vi en gul och sätter på 6 stycken igen. Och en gul på 6 stycken. Och sen tar vi gula. Gula. Och nu kommer munnen, så nu tar vi svarta.
och gula här i kanten. Dra över denna gula och dra över denna långa gula. Och sen tar vi de två som är längst under och dra över. Och sen så tar vi en gul och sätter på 6 stycken. Och en gul och sätter på 6 stycken. Sen tar vi 2 stycken gula. 2 gula. Två svarta. Vita. 2 stycken vita hela tiden. Tänk på att alltid ta 2 stycken. Och svarta. Och gula. Och gula. Dra över denna gula. Och dra över denna gula. Sen tar ni de två som är längst under. Och dra över. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi ta in den lite. Då tar vi de två dit. Och de här två dit. Och så tar vi de två längst under. Och drar över. Då tar vi bort det. Gör samma sak här. Så de två dit. Och de två dit. Ta de två som är längst under. Och dra över. Sen tar ni en gul. Och sätter på 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och en gul och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Nu tar vi 2 gula. 2 gula, 2 svarta, 2 röda, 2 röda och 2 röda, 2 svarta och gula. Och så drar vi över denna långa och denna långa. Ta vår krok och ta de två som är längst under och dra över. Och sen så ska vi göra den lite mindre igen. Så vi tar de två gula dit. Och de här två gula dit. Ta de två som är längst under. Och dra över.
samma sak på denna sidan. De två gula dit och de två gula dit. Ta de två längst under och dra över. Sen tar vi en gul och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och en gul på de här 6. Sen blir det 2 gula. 2 gula. Svarta. Svarta. Och, oj. Svarta. Och sen så gula. Och gula. Då har vi över denna långa gula. Och denna långa gula. Ta de två som är längst under. Och dra över. Och så trycker vi ner. Och sen så ska vi ta in den lite till. Så vi tar de två gula dit och de två gula dit. Ta de två längst under och dra över. Samma här. De två gula dit och de två gula dit. Oj. Utan att den ska släppa. Och då tar vi de två som är längst under och dra över. Ta en gul och sätt på de här 5. Sen ta 2 gula och sätt rakt över. Dra över denna. Ta kroken och dra över. Och så trycker vi ner. Och nu när vi ska fästa detta så tar vi de två över hit. De två över. De två över. De två över. Och de här två över. Sen tar vi 2 stycken gula. 2 stycken gula. 2 stycken gula. Och 2 stycken gula. Sen tar vi och sätter tillbaka allihopa igen. Och sen så de gula som är kvar sätter vi tillbaka dem också hit. Sen så går vi ner här, tar de 2 gula som är längst ner och drar fram. Går ner här och tar de 2 gula som är längst ner och drar dem fram. Går ner här och tar de 2 gula längst ner och drar dem fram. Går ner här och tar de 2 gula och drar fram. Och går ner här, tar en gul. Dra upp och så fäster vi. Så vi sätter den där. Ta den här bak. Dra och fäster. Och så kan vi plocka loss den. Så kan vi dra lite i detta blå så det inte syns så mycket. Det behöver ni kanske inte göra, alltså jag bara såg det nu på min. Så. Och sen så gömmer ni denna. Och som jag brukar säga, jag är inte bra på att förklara hur jag gömmer. Utan jag bara drar igenom den genom lite gummiband där jag tycker. Nu har ni gjort den här emojin och jag hoppas att eran också blev jättefin och jättesöt.
Och dagens bild kommer från Lum Elvira som har gjort en champagneflaska. Och den var jättefin, så tack så jättemycket för bilden, Lum Elvira. Det var jätteroligt att se. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!